Ibland kan vi ha det här i form av en ekvation där vi har en okänd exponent som a upphöjt till x gånger a upphöjt till 3 är lika med a upphöjt till 10. Och så ska vi räkna ut vad är det som passar istället för x. Det här är ofta ganska lätta uträkningar och i allmänhet går det helt bra med huvudräkning. Men om det skulle vara så komplicerat att man inte klarar det med huvudräkning, så plockar man helt enkelt ut de där exponenterna och sätter dem in i en ekvation. Så vi vet att de här två exponenterna till vänster plus varandra ska bli exponenten till höger. Så vi vet att x plus 3 ska bli lika med 10. Och den här ekvationen är ju inte speciellt svår att lösa. Vi får x lika med 7. Så ta med huvudräkning om det går. Men om det känns jobbigt med huvudräkning så är det så här man skriver en ekvation som man kan lösa. Och den ekvationen är oftast väldigt lätt att lösa. Det är sällan någon hemskt svår. Så det går alldeles bra att jag går den vägen.